Pievshiguhui berekna patakama sexifem molipiserame. Tio poitilhui dividerum 2,5 t molipisama tio. Tio poitil negativ hui 2. And then her tio can be yora. So her direct tio poitil hui subtrarme negativ 2. Lagen då. Sen kan vi väl dividera. Vi har lagen som säger så. Att man kan subtrahera när det är division. Så länge de har samma bas. Så 8,5, 65. Använder jag min räknare nu. Så 8,65 dividera med 2,5. Så får jag 3,46. Så svaret blir 3,46 multiplicerar med 10 på ett till. Ja. 46 multiplicerar med 10 på ett till. 9 gör det.